på en gammal klassiker. Kaffelåten efter Hjort Anders. Alltså en Bingsjö polska. Och det finns många teorier varför den här heter Kaffelåten. Men de låter i mina öron lite efter hans konstruktioner allihop, så att det hoppar vi över. Kaffelåten går i G-dur och ungefär så här. Dubbelgrepp och lite, så, lite gungstråk. Ja, ska vi ta det? Men ja. Jo. I Bingsjölåtar så kan man gunga med stråken på varje taktslag. Ibland. På vissa långa toner. Sådär. Inte för mycket. Men lite grann någon gång ibland. Och då är det alltså ett, kan man säga, en puls neråt. Man låter armen bli tung mitt i stråkdraget. Det är den närmaste förklaringen jag kan ge idag. Sakta. Thank you.
egentligen en lätt låt om man tar bara meloditoner. Om man spelar i ett spelmanslag och inte kan den här låten så bra, så kan man spela så här. Inte världens lättaste låt, men i alla fall. Ja, jag tror att du har fått verktyg tillräckligt för att spela den här låten på ditt sätt. Och nu avslutar jag med att spela den på mitt sätt en gång till. Och då kan du ju kolla om jag spelar lika. Det är inte helt säkert. Det blir lite olika ibland. Information du har fått och gör den till din. Tack för idag. Slut för idag. Oh, hej. Oh, oh.